Hallå, hallå, där hemma. Och jag får väl säga destillat älskar ännu en gång. Ja, men superspännande. Det här ska bli kul. Vad sa jag nu egentligen? Vilket avsnitt var det? Var 133. Så provade vi Vattudalens Rye. 133. Men den var bra. Fantastiskt bra. Shit. Och slog ner som en bomb i Whisky-Sverige, ska jag vilja säga. Ingen här förväntade. Du vet, Rislund och gänget där uppe i Strömsund, de hade gått under radarn, vet du. Och så smackar de ut en Rye-whisky. Ja, vi hade ju lite koll. Ja, vi hade koll. Men ändå, liksom, det slog ner som en bomb. Det gjorde det verkligen. Alltså, det var ju skithäftigt. Men, Vattudalen har ju tre andra grejer på bolaget också. Alltså, Ryan är slut. Sen tog vi slut på en gång. Men de har tre andra grejer på bolaget. Och bland de här två gin. Ja. Det är en hallongin. Ja. 38% och så en vanlig gin på 42%. Ja. Och vi ska ta fram priserna på dem. Hallonginen 355 kronor. Ja. 570. Vanliga dryginen 364. Ja, 355, 364. En 350 spänn. Ja. Mm. Och det ska bli jättekul att prova. Jag tycker det ska bli skitkul. Hallongin kan jag aldrig... Han har aldrig provat, tror jag. Nej, man ser på färgen att det inte är vanlig. Ja. Det är ungefär det. Ja, det ska bli spännande. Så det blir kul att se vad de gör med i Strömsund. Ja. Vi rycker väl folien på den här. Vi rycker folien. Oj, fin kork. Vi har ju förresten blivit inbjudna att åka till Vattudalen, så det är nästan så att vi måste göra det. Ja, absolut. Snygga flaskor de har. Ja, det är skitcoolt. Det är så, och de är tunga och häftiga och känns robusta. Super nice. Ja, kan vi börja med den genomskinliga? Den vanliga, yes. Klassiska gintoner. Det är klassiska gintoner. Det är enbär och... Men otroligt inbjuden. Och rent. Det känns som att det är... Oj, oj. En jäkligt ren och fin gin. Ja, det är det verkligen. För så finns det en tyngd där ändå. Alltså det här är... Oj, det här känns helt spännande. Den är snällare i smaken än vad jag trodde. Den är väldigt snäll. Ja. Len. Fan, kan det vara mer för krydden igen? Ja, du, den här var... Det kan inte vara för det, tror jag. Det är en hel del. Lyssna på det här, du. Enbär. Ja, men det måste vara... Blåbär. Blåbär. Koriander. Vad står det där? Angelikarot. Angelikarot, ja. Angelikarot. Citron, lakris. Ceylonkanel. Kubebepeppar. Tasmansk bergspeppar. Och irisrot. Ja, det ser det. Häftigt. Citrusen har jag kunnat ha sagt. Jag trodde nästan att du skulle säga lite kaffe. För jag tycker att den smakar lite kaffe. Men det är lite lakristonen, tror jag. Tillsammans med enbären får en liksom mot kaffe... Ja. Rimma lite annat på hållet. Så jag förstår den beskrivningen. För det finns en dansk gin som kokas hos Järvs... Eller vad heter de? Tevsjö. Hos Tevsjö, ja. Platå, den är kaffe. Jag tycker den är jättegod. Jag måste säga det. Ja. Den är vansinnigt god i smaken. Den är inte frän. Den är mjuk. Men ändå fyller med många smaker. Ja. Som bara... kommer så trevligt på något sätt. Den är vansinnigt god. Den här ska nog passa att lakas lite också, tror jag. Ja. Men lite grann. Ja. Den är ju jättegod, det kan jag. Vansinnigt god. Ska vi gå över till hallon? Oj. Står någonting på den? Nej. Smaksatt med hallon, lakus och vanilj. Här var det andra toner, du. Här var det inte enbärssticket. Nej. Känner du? Det är borta, enbärssticket. Det här är något helt annat. Jag vet inte hur jag ska beskriva. Det här är något helt, helt annat. Subtilare. Försiktigare.
Ja, det här var verkligen något helt annat. Ja, ja, det är en vansinnig skillnad. Det är lite mer som en hallonsnaps. Men det är mycket hallon. Ja. Det smakar hallon. Ja, det gör det verkligen. Otroligt vad det smakar hallon. Det här är experiment. Ja, det känns lite som det. För att, jag menar, vart tog enbär i vägen? Vart tog gin i vägen? Ja, det finns det här. Ingen, det är ingen enbär i den här. Nej, men är det en gin då? Nej, det är det jag inte tror att det är. Ja, men alltså, det var jättegott. Ja, absolut. Men det är ju... För det är samma rena fina sprit liksom. Ja, det är det. Det är ju en godisshot. Ja, fast inte så här sötslisk. Nej, det finns ingen sötslisk. Men det är en godisshot av något slag alltså. Men det här var klart oväntat alltså. Hallongin. Ja, jag tyckte det var skitgott. Alltså, lakris och vanilj. Det är inga starka lakristoner kan jag säga direkt. Nej, lakrisen är väldigt tillbakalutad. Det är mer hallon och vanilj som samsas. Ja. Men det är nog liksom, det är nog ganska bra att det är bara försiktigt med lakris, för det kan nog ta över ganska bra. Ja, i det här fallet kan det göra det liksom, absolut. Jag tänker ju faktiskt på hallonbåtar och i smaken. Ja, hallonbåtar, absolut. Är det väldigt mycket hallonbåtar? Ja. Ja. Det är roligt. Det är spännande. Och det är skitkul alltså. De här skäms inte för sig. Nej. Ingen... Det är vansinnigt bra alltså. Ingen snack om det. Ja, de är duktiga där uppe i Strömsund alltså. Ja, det måste jag säga. Jämtarna. Ja, en GT på den här kan inte bli fel. Nej. Omöjligt fel. Och då skulle det vara en GT som är nästan knappt smaksatt. Det skulle vara väldigt snäll tonic. Ja, en snäll tonic. För den här i sig själv har så mycket intressanta smaker och toner. Den här kan du också göra en GT på. Mm. Och då får du en ännu snällare tonic. Alltså nästan, eller nästan rent bubbelvatten skulle jag säga. Ja. Rent bubbelvatten skulle du kunna göra på den här. Och sen med någon slice av någon skiva av någon... citron eller... Det finns ju tonika med en massa smaker på också. Det kan absolut. Med kan vara, absolut. Nej, det var annorlunda, häftigt och roligt. Ja. Super nice. Superroliga grejer ni har där uppe. Mm. Vi ser med glädje fram på vad som komma skall. Alltså, vi måste åka på Stefan och ja, det är klart. Det känns ju så. Klart vi ska det. Bara få se hur de har det där uppe. Det tycker jag vi ska. Mm. Ja, någonting att tillägga. Jag är jättenöjd. Ja, jag går. Jag blir så glad. Mm. Där får smaka sånt där. Till nästa gång.